Nu går det ja. Det kommer storfärjan där. Ja, lägger du den där på... Sitter du bra i? Absolut. Jättebra. Detta är en båt som är byggd på Rubbestadsnäset. Det kommer trafik utav 50 mellan Skärme och Ångesund. Och det har byggts motor. Först var det en rubb. Och sen då kommer den kallades en tricylindrig fyrtaktsmotor. Den gör 300 varv. Och den är 3 cylindrar och fyrtakt. Med plattaxel han gör alltså 3 tändningar och ser upp på. Det är bra för resonans. Det är bra för B-vakt och när du frågar färggubbarna här på när avgår färjan och så har de det. Den går 12,59. Det var mycket mindre. 12,59. Ja, hon går 1 i 1. Det gick fram så fort.